Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. Och Racketcenter Karlstad. Nu har vi öppnat utomhusbanorna för säsongen. Den tredje årgången av Glimt TV Open avgjordes som vanligt på Brynfjordens golfbana den 13 juli. Affischnamnen Thomas Rundqvist och Bengt-Åke Gustafsson utmanades av de övriga 57 deltagande paren. Spelformen var Irish Greensome, där man spelar vartannat slag i respektive par. Ja, Thomas, hur har det gått så första två år? Ja, vi har spelat två år och det har varit en modern start. Så nu kan det bara bli bättre. Känner du dig förberedd inför den här tävlingen? Eller? Jag trodde det, men det kommer nu. Nu känner jag att nu börjar värmen och stiga i kroppen, så att nu blir det bättre. Bengt-Åke då? Ja, det är samma här. Det är lite gammal vet, och stel så här i början, men det blir bättre och bättre. Så sista nio, då blir det riktigt, riktigt bra. Du har slipat formen på Karlskoga G7 här? Det gör man vet, hela tiden. Det måste man. Ja, det var det bra, men nu är dåliga väder på slutet har gjort att man har tappat lite till det hela. Men, ja, men det är bara att se framåt. Det är fotboll mot hockey det här, men du gillar bägge? Nej, inte om jag får välja så väljer jag hockeyn. Ja, det är kul. Det blir en utmaning. Är du hemma på besök så bara? Jajamän, hemma på semester nu i 2-3 veckor. Och du spelar den gamla hemmabanan? Jajamän. Vad har du för förväntningar här då? Som alltid att det är väldigt mysigt att komma ut. Vad säger Tom? Ja, jag hoppas ju att jag inte duffar så mycket så jag sätter min partner i press. Hur mycket spelar du annars? Inte gör mycket, men försöker. För mycket tycker nog min fru. Fotbollskillar detta också då? Vad säger du om den nya satsningen i Karlstad? Ja, men det är kul att det händer någonting. Vi har ju stått och trampat på samma plats länge. Så det är kul om det händer någonting. Så man får väl ha lite tålamod när det är nytt, tycker jag. Ja, jag håller med. Jag hoppas på ett lag snart här i Superettan. Jag tror det är kanske inte ett måste, men det skulle vara väldigt bra för Karlstad fotbollen. Fotboll mot hockey den här bollen också. Ja, vi får väl se vem det är som drar det längsta strået. Hur har starten varit idag? Ja, det börjar bra. Ett par och en bogey. Hur ofta spelar du? Ja, 2-3 gånger i vecka. Tur med vädret här. Ja, idag ja. Tur med vädret, ja. Och vi har startat bra. Ja, jag mötte dig före här. Du ja, tänkte, precis. Och vi kände liksom, het. Ja, vi tror att vi kommer vara en svårslagen boll. Ja. Okej, och sen jubilar här, 70 år, berätta här. Ja, vi hade ju fest i lördag som tur är så har jag ju kommit tillbaka till livet igen då. Men vi började med två bogis så det var inte så bra, men vi kommer vidare. Ja, men det är inte alla 70-åringar som är ute och lirar. Så här, hur ofta spelar du? Ja, 3-4 gånger i veckan. Starka saker. Jonas som vanligt här ute, och vad känns starten för dig? Nej, alltså ett bra sällskap. Vi ser vi ungefär samma typ av kläder utan att vi gjort upp det före. Bra väder, alltså nej, kan ju inte bli så mycket bättre. Rätt klubb? Ja, tycker jag. Hur har starten varit? Ja, den har väl varit både och. Mm. Hur mycket lirar du? Golf. Jag lirar ganska mycket, eller ja, ett par gånger i veckan, en eller två. Mm. Ja, vad tycker du om banan då? Ja, den är kanon. Mm. Hej Larsson, då pratar vi fotboll här, men ja. Normalt sett men pratar vi golf istället. Ja, tycker jag. Hur har starten varit? Nej, men det är helt okej. Vi kör väl på vårt handicap ungefär. Så att, men det, vi kan ha bättre golfslag. Mm. Hur mycket följer du fotbollen då? Så där. Det har inte varit så mycket fotboll att följa, men tv blir det. Mm, jag tror de satsningen Karlstad här. Ger det tid. Jag tror inte man byggde inte Rom på en dag. Word säger. Mm, det kommer. Ja. Hur har du haft det där ute? Jättebra. Så långt? Jättebra. Med sånt här väder som bana så trivs man. Du kan den här banan lite också? Börjar väl på att lära mig lite grann. Ta några år till. Ja, här är en som har lirat mycket golf. Ja. Åttonde dagen idag. Ja, åttonde dagen idag. Blir du aldrig trött på golf? Jo, snart. Den sista dagen då på tag. Ska jag vila imorgon? Ja, lite tung start ändå, men det börjar äta upp sig tycker jag, faktiskt. Då är det St. Louis Blues på bägen här också. Ja. Berätta den historien, hur blev det så? Oj, ja det är som barnsben. Det var någon gammal hockeyspelare på gatan där som gav mig lite grejer, så sen har jag hängt i. Har du namn? Anders Sten. Släggan?
Ja. Hur har du haft det där ute? Ja, tung början. Men det börjar ordna upp sig nu, sista hålen. Trevligt väder i alla fall. Ja, alltid något. Örjan Lippel, hur har din start varit? Det är bra. En birdie och sen ett par, så vi låg ganska bra till. Hur ofta spelar du? En gång i veckan, kanske. Nej, lagom till. Ja, mer blir det inte. Jimmy här? Ja, det har varit bra. Trevligt. Mycket bra boll. Ja, sorry. Hur mycket lirar du? Ja, jo, det har blivit väldigt, väldigt mycket. Jag är nog inne på min 44:e runda i år, så att det har blivit en del. Är det rekord eller? Det är rekord. Ja, men det är trevligt. Trevligt sällskap, trevligt väder. Inte så bra golf, så skulle vi kunna sammanfatta efter 8 år. Okej, okay. Har du dött spelat mycket genom åren? Ja, men jag har slagit på golfbollar. Det stämmer. Okej, okay, och det är lika roligt fortfarande? Ja, men det tycker jag. Det tycker jag. Fin bana. Går det för vinst eller? Vi gjorde. Ja, men jag har det som Ekstam sa här. Vi har det trevligt, men golfen kunde ha varit lite bättre. Jag blir lite intresserad. Jag har pratat med en förare i en golfbil här med lite musik och lite påfyllning och allting. Vad är det för projekt? Ja, men det är bara ett litet vinterprojekt. Något ska man göra när banan är stängd. Okay. Så, då bygger man golfbil. Ja, jag har haft det lite kämpigt, men Walter där har hållit upp ett bra. Ja, ni är lite taktiska förra hålet här. Ja, försöker. Men Walter var stabil. Grabbarna säger att ni är med till det. Ja, jag försöker inte tänka på det här så mycket, men vi får se. Walter Johansson, vad säger du? Ja, vi kämpar. Nej, du spelar golf på sommaren och spelar länge? Ja, jag slutade för typ tre år sedan. Sen började jag igen. Ja. Vad håller du på med för några andra sporter? Hockey och innebandy på vintern. Har du några idoler? I golf? Nej, i hockey. Jaha, Ovechkin, Alexander. Hur är det att spela med farsan? Ja, det är upp och ner. Han har inte börjat klaga än i alla fall, så att det går rätt hyfsat. Då. Hur har ni haft det i början här då? Ja, det var lite kämpigt i början, men det har blivit bättre på slutet. Vad säger du då, Johan? Ja, vi är jättenöjda faktiskt. 40 slag, första 9. Kan inte klaga på mycket. Vem är det som är bäst i bollen då? Du, ja, det är ju fortfarande pappa som är lite bättre fortfarande. Det bör bli ändring på rätt snart. Ja, det kommer inte ta många säsonger till. Så är man besegrad. Vi har haft ett rätt så tungt tycker jag. Börja bra, men sen har det varit jobbigt. Vad är det i spelet som inte har suttit då? Ja, vad har suttit egentligen? Nej, allt tror jag. Men trevligt har ni? Trevligt har vi. Och vad säger du här om det? Supertrevligt. Vi var jättebra i början och sen tappade vi utslagna på 8-9 och det är väl mycket. Sen även sa vi att nu startar vi om och kör 38 sista 9, men börjar med en 6 där, så det är uppförsbacke. Den är brant. Det är därför vi är på Bryngfjorden. Så kan man tänka. Slalombacken tänker jag på. Okej, okay, men ni vänder det? Ja, vi vänder. Vi ska ikapp dem här. Absolut. Göran och vad heter Marcus. De ska få stryk. Så är det. Ja, Peter, du sa att vi kom lite fel här. Ja, vi har börjat och tappat lite nu mot våra kollegor här, så det är lite jobbigt just nu. Mm, hur har Ronda varit annars då? Ronda har varit jättefint. Fint sällskap, bra sällskap, fint väder. Så mycket bunkrar. Okej, okay, vad säger du om den första 13-14 år? Ja, men första 8 var rätt okej. Okay. Sen har vi börjat dabba oss lite i slutet här nu. Men vi ska försöka bita ihop det sista. Men jag kan hålla Otto på rätt humör här bara, ska se. Och då har du en konkurrent här också, en annan kille som har varit rätt bra i hockey. Som... Ja, det är lite prestigematch här, eller? Det kan vi säga, och vi har ju som sagt börjat och golfkvaliteten börjar väl visa sig nu, men vi ska bita ihop de sista 4 så vi tar dem till slut. Underbart. Christian, vad säger du om de första 14? Ja, vi har kämpat, inte riktigt fått ut det vi velat, men stundtals väldigt bra och några missar, men vi har haft väldigt trevligt, så att det är därför jag är här. Hur mycket lirar du nu? Golf? Ja, ungefär en gång i månaden. Nu ljög du. Ja. En gång om dagen tänkte jag börja med. Det kan bli allt från en till 5 dagar i veckan. Så att det är ett stort intresse jag har faktiskt. Spelet då, hur är du nöjd med? Ja, men ganska stabil. Det var kort sving så det händer inte så mycket. Och här är det här första 14, var det okej? Okay? Helt okej okay, faktiskt. Vad säger du då? Du lirar ju med Christian här. Satt han press på det? Jag är nöjd med honom. Okej, okay, han satt press på det någonting eller? Nej, det tycker jag inte. Sammanfattar då det här 14 första? Fint väder, snabba griner, en boll i skogen, 2 birdies. Och trevligt. Ja, där har du det. Mörkt, det känner jag igen. Arvika, det har varit bra golf därför. Ja, det har det varit. Pappa är ju därifrån. Det är han som har spelat bra? Ja, det får man väl säga att han har gjort. Hur har du spelat själv då? Ja, det har både varit bra och dåligt. Men överlag jämnt. Ja, det är helt.
13-14 hålen har det gått, tycker du? Ja, jag tycker det har varit roligt. Det var ett tag sedan jag var och spel. Bringfjorden, så att ja, jag är imponerad av banan. Jag tycker det är roligt att vara här och få spela. Mm, du är hemmaspelare, du? Ja. Vad säger du om banan? Den är fin. Snabba griner. Det är ett roligt koncept det här med Irish Greensam. Mm, 1,8 handikapp och lirar mycket. Ja, jag är gammal då, vet du. Ja, ja, men hur har ni skåra bra? Eller? Nej, vi har missat för många griner, så att men det var nu på slutet. Vi har haft några birdieputtar. Men en trevlig boll i alla fall. Ja, ja, absolut. Mm, hur har du haft det här ute då? Ja, första hålet var väl ingen höjdare då, men vi har repats ganska bra på slutet faktiskt. Nu börjar vi träffa bollen igen, så nu ser det väl lite bättre ut i alla fall. Hur mycket spelar du då på ett år? Ja, kan det bli en 30-35 runder. Det behöver vara bra. Barnen är så pass stora nu så får mer tid över för golf. Så det finns en fördel med det med. Sen har vi ganska nere hit. Vi bor tvärs över halva. Så det underlättar. Trevlig spelform. Mycket trevligt. Första gången faktiskt. Aldrig spelat det för. Okay. Men det var imponerande roligt. Thomas Langer, dina första 13-14-15 år? Ja, det har väl inte varit övertygande. Men jag tänkte om vi gör eagle på resten nu så ska vi kunna matcha dem hyfsat. Hur länge har du spelat golf? Ja, det vet jag knappt. Alldeles för länge med tanke på hur dåligt handikapp jag har. Men du är sprungen mer ur sån här konditionsidrott och fysisk idrott, löpning, militär femkamp och hindergårdar. Och ja. Det är lite skillnad där. Ja, det är skillnad. Men min glansdagar är förbi, så det är lagom att gå och löfsa med faktiskt. Ja, vad har ni? Skåren okej här eller? Ja, det kunde väl vara 5-6 slag bättre, men man kanske inte ska klaga. Men trevligt. Vi är ju amatörer. Men det är trevligt. Det är väldigt trevligt. Ja, första 3-4 hålen var lite jobbigt, men sen har det gått bättre faktiskt. Så vi ligger lite efter, men vi är med. Har du någon förklaring att ni har höjt er då? Ja, utslagen har varit jobbiga. Järnslagen har varit lite bättre, men utslagen har jag haft svårt med i alla fall. Mario då, hur har det sett ut för dig tycker du? Samma här. Vi har slagit väldigt dåligt i början, men det har bättrat oss på slutet. Men nu var det inte så bra heller då på tredje, eller på det här trehålet. Ja, vad annars, vad tycker du om banan? Trevligt, varmt och gött. Ingen regn. Hur ofta spelar du annars? Alldeles för lite. Försöker 2 gånger i veckan. Vi har spelat inte jättebra, men vi får med oss scoren än så länge, så helt okej. Okay. Jag har förstått här tidigare att de sa att det har gått bra här ett tag. Ja, jo, men vi får med oss. Vi har puttat bra, så vi får med oss poängen ändå. Mm, vad säger du här då? Det är jo, samma där. Ja, det är samma. Vi spelar stabilt, så det är bra. Så fortsätter vi så här så kan vi nog få en bra score. Ja, du sänkte en birdiefutter också. Ja, det var kul. Det är inte varje dag. Ni gillar hockey också? Ja, precis. Spelar? Det blir Åmål i år. Ja. Ja, samma här. Ja. Samma här. Vad är ni för favoritlag annars då? Säg inte Frölunda. Säg inte Djurgården. Jag är ju född brynäsare, så... Det köper vi. Ja, det är bra. Ja, det är väl... Karlstad här, Färjestad. Den här dagen då, hur har den sett ut? Jo, den har börjat bra tycker jag. Vi spelar ihop och det går fint. Ni är överens hela vägen? Ja, det tycker jag väl. Vi gör lika många missar och lika många bra träffar. Och vad säger du om den så långt? Jo, men det går stabilt. Ni är inte här bara för att vinna? Nej, det kunde gått mycket bättre, men vi ligger ändå bra med. Hur ofta spelar du annars då? 3 gånger i veckan kanske. Mm. Det är en bra motion och bra... Ja, precis. Och kul. Ja, jag spelar en gång i veckan ungefär. Kanske 2 ibland. Det har gått väldigt bra. Berätta. Ja, spelet har funkat bra. Så det har jag inget att klaga på. Är ni med i täten, tror du? Det tror jag inte, men det har gått bra i alla fall. Och släng mig den frågan dit. Vad säger du? Att det ja, vi är nog inte med i täten, men det har gått fantastiskt bra. Och det är tack vare min... Stora son här, som har ju spelat bra. Är det han som har varit öppet? Kanske jag spelar hyggligt också idag. Ja. Jag har gått med en sån här bollar ibland och det är inte alltid det. Man är överens liksom om tagen. Va? Nej, men faktiskt har vi varit överens idag. Så, ja. så det har gått bra. Ja, det har gått bra. Han sköter sig. Ja, vi har börjat bra tycker jag. Riktigt trevligt, fint arrangemang och bra väder. Det är perfekt. Banan. Banan verkar jättefin. Ser du? Absolut. Fina griner framförallt. Och jag hade ju turen att göra en väldigt fin putt här som jag fick nyttja, den fina grinen. Går det för vinst? Ja, kanske. Än så länge känns det ju så.
alltid för vinst. Far och son? Jajamän. Är ni överens alltid på banan? Det är ju första tävlingen vi gör tillsammans, så att det ska bli intressant och jag tror det kommer gå jättebra. Vi började fantastiskt bra med ett par och kladda lite här nu, men det kommer bli kul. Du har spelat med flera utav dina grabbar. Ja. Brukar det vara bra stämning i bollen eller blir ni inte överens alltid? Ja, det är väl så där ibland. Lite munhugg och så vidare. Men nej, det är kul att nu är hela familjen med och spelar den här dagen, så att det ska bli trevligt. Lirar du mycket golf eller? Jag försöker väl hålla 2 gånger i veckan. Jag har inte spelat så länge, men det är kul. Gör du någon annan sport eller? Ja, jag spelar hockey. Vilket lag? Just nu Kiel. Okej, har du någon favoritspelare? Mika Zibanejad i New York Rangers. Det håller. Ni verkar ha satsat på det här. Ni är likt klädda på samma sätt. Vi ska ta det där bakom oss här. Okej, vad... Det är ju Thomas och Lars-Åke. Bengt-Åke. Bengt-Åke heter han, ja. Okej, vad första 2 hålen har du börjat? Ja, så där. Ettan var väl ingen bra, va? Kommer igen nu. Många hål kvar. Hur mycket spelar du annars då? Rätt mycket. Rätt mycket? Mm. Det är... 4-5 dagar i veckan. Underbart. Mm. Och du då? Det är nog ungefär samma, ja. Lycka till er idag. Detta är en rolig tävling också. Jo, det har varit bra i det stora hela, men det var ett par hål som har förstört det lite. Dyra missar på par 5:orna. Ja. De har vi inte spelat bra. Nej. Och vad kommer det så att ni har det svårt för par 5:or eller satsar ni för hårt? Nej, vi har hårt, försökt safea lite och så har vi slagit bort oss istället. Vi skulle ha satsat gott med driver hela tiden. Mm. Okej. Okay. Hur mycket spelar ni annars då? Det blir väldigt mycket. Det blir väl 3-4 gånger i veckan. Du är väl uppe i en 40-50 runder i år eller något sånt. Ja, det är nog 50 runder snart i år, tänker jag. Du har riktigt golfbiten eller? Ja, verkligen. Har du spelat länge eller? Ja, 5 år ungefär. Och då var det, ja, då blir det mycket golf? Ja, det gör det. Speciellt i såna här tider. Så. Mm. Har ni så pass bra score så ni har chansen att vara med på en bit upp eller? Nej, det tror jag inte tyvärr. Nej, det blir lite tufft då. Vi skulle ha behövt haft några slag mindre. Men en trevlig dag så här långt ändå. Ja, absolut. Jättebra. Toppenväder och jättebra sällskap också. Ja, så. Precis. Ni har varit med tidigare på Glimt TV Open. Ja, det är 3 år. Va? Ni har varit nära täten också någon gång? Ja, första året. 2 tror jag. Hur har det gått den här dagen då? Det har gått riktigt bra ändå, fast det kunde ha varit bättre. Vad är det som kunde ha varit bättre? Allt eller lite? Vad har varit klart på misstagna? Ja, mina slag kunde ha varit bättre. Jag träffade inte bollen riktigt. Men ni kommer överens där ute i alla fall? Ja då, ja. Det gör vi. Oh ja, det ska vara positivt man ute och spelar. Ja, visst. Så är det. Spelar för det roligt också. Ja. Bra väder då. Trevligt sällskap. Mycket bra. Då har ett en spelkamrat som kommer en bit härifrån. Ja, det är syster. Okej. Lilla syster. Är det hennes första gång här eller? Nej, oh nej. Vi har spelat många gånger här. Men ja, det går bra idag. Ja. Vad tycker du om banan då? Jättefin. Toppen. Och idag har den torkat upp mycket mer. Vi spelade igår också. Men jättefin. Jag förstår att så spelar gått lite bra också. Ja. Är ni med i tätpositionerna? Nej, det är vi aldrig, men vi tycker det är kul. Det här är våran hobby. Ja. Vi har bra sällskap idag, så det är inspirerande. Ja, ni trivs med dagen helt enkelt. Ja, verkligen. Jättebra. Perfekt. Jag håller med. Nej, första 9 gick det väldigt knackigt, men nu sista 9 har vi luggit på ungefär par, så bättre är sista 9. Varför har ni kommit till bättre nu då? Nej, jag vet inte, bättre närspel och puttar och så. Vi hade varit lite okänsliga där. Första 9 med puttarna och så, men sista 9 nu har varit bra. Håller du med där? Ja, jag håller bara med. Jag var dålig första 9. Sen nu på slutet har jag rullat i puttarna och då går det bättre. Några hål kvar där? Ja, det är bara att kämpa på. Ja, har ni bra resultat totalt eller vad? Hyfsat, inte nöjda, men hoppas att det är bättre nu i slutet. Hur ofta är du ute och spelar, Göran? Ja, jag spelar nog en 3-4 gånger i veckan. Försöker jag. Ja, men det blir inget bättre. Ja, men trevligt är det. Mycket trevligt. Och du, jag såg där du kom här. Det har varit en trevlig boll det här, så vi spelar lite lagom bra så där. Precis. Är det så det har varit? Ja, vi spelar bra allihopa tycker jag. Skapligt gör vi. Ja, hela gänget. Några hardcore nu. Ja, precis. Nu ska vi lägga in överväxeln. Är det det vi ska förvänta oss? Yes. Ja, men det är klart det gör. Vi får checka på de där våra medtävlare, det är inte bara. En trevlig boll ni spelar i. Det är det, mycket trevligt. Spelet själv då?
Ja, det är väl som det brukar vara. Ömsom vin, ömsom vatten. Lite upp och lite ner. Vad säger du? Ja, jag håller med. Vi spelar rätt okej, båda bollarna då. Så vi ska försöka vinna internkampen igen först och främst. Den är lite viktigare. Ja, den är jätteviktig alltså. Jag tror vi ligger efter lite grann nu. Men vi tar igen det på sista fyra igen. Jättemånga hål kvar. Ja. Men ni spelar så här lite grann man och just det. Ni är alltid överens om vilken klubbar det ska vara så där. Nej, det är väl inte alla gånger vi är överens om. Frågar vi varandra överhuvudtaget? Fritt val. Ja, helt fritt val. Några hål kvar här också då. Så läge för en kanonspurt nu då? Jajamän. Kommer nu. Vi har ingen börd igen, så det är det som vi räknar med på sista fyra igen. Hur har de här 13-14 hålen varit? Nej, de har ju varit trevligt väder, trevligt sällskap. Absolut, jättebra. Och så är du lite dressad här och du kan väl berätta med det här laget. Här, ja, men det är ju matchdag idag vet vi, guys. Ja. Trelleborg borta, då ställer vi upp. Hur länge har du hållit på guys? Ja, sedan 1894. Men fast, det är bara så. Ja. Axelsson, här har du någon favoritlag? Nej, det är ju naturligtvis Gais och Spurs. Ja, hur är golfen ute som du ser under dagen? Hur golfen har varit? Mm. Den har varit blandat resultat. Hasse levererar ju hela tiden och jag stöttar ibland. Och grabbarna vi spelar med, underbar golf. Ja, ni har en trevlig boll. Absolut, kan inte få bättre. Ja, jättetrevligt som vanligt. Superkul. Det blir inte så många tävlingar per år, men den här är given, känns det som. Det är riktigt roligt. Ja, hur har ni skårat? Tycker du har ni bara varit ungefär där du känner? Ja, men vi är med då. Jag spelade på lite lägre handikapp då, Fredrik på lite högre. Så vi kompletterar varandra jättebra, tycker jag. Nu känner du det ute, Fredrik? Kul har varit? Jo, det har varit skitkul. Och bra sällskap. Rolig boll att spela i. Hur mycket spelar du normalt? Ja, det blir tyvärr inte allt för mycket, men ska försöka komma igång nu. Mm. Spurt. Det är kul. Spurt här någon annan hål till. Ja, nu får vi försöka hålla ihop det här sista hålen, men det ska nog gå bra. Går ni för vinst? Vi kan nog vara där och nos på om vi håller ihop ett beslut här nu. Vi får se. Ja, Tom, vad säger du om de här 18 hålen? Det har varit väldigt trevligt. Har vi inte riktigt trillat in, men ja, kul boll ändå. Eller vad säger du, David? Jag håller verkligen med, som jag sa där inledningsvis, att mina förväntningar var att det skulle bli mysigt. Och mysigt blev det verkligen att få spela med de här två herrarna också. Och också få spela tillsammans med Tom i tävling. Mycket trevligt. Spelet då, vad säger du? Upp och ner. Inget värre. Ja, jag har inte så mycket kommentarer. Svider lite med några puttar som jag hade. Men ändå kände att vi spelade bra under press när Thomas och Bengan kollade lite snabbt på oss ibland. Mm. Ni har några ronder kvar i år i alla fall, så att ni har ett chans till revansch. Ja, absolut. Absolut. Det slutade inte så bra för våra hockeyprofiler den här gången. Med 74 slag netto blev det till slut endast en 48:e placering av totalt 58 deltagande par. 18 hål, vad säger du om dem? Ja, vad då för någonting? Golfen. Är det det vi har gjort idag? Var det jordbruk, tyckte du, eller? Nej, jordbruk var det inte, men det var mycket dåliga slag idag. Det var mycket dålig puttning framförallt, tycker jag. Grejerna var för snabba och bra helt enkelt, så att vi var lite för bekväma med lite i gamla, vet du, lite långsamt. Vi är inte så vana med snabba saker. Thomas? Ja, nej, det var lite för blandat spel idag. Vi började för dåligt och då blev det lite gamnack i början där, men sen kom vi tillbaka, hade en rätt bra period, vi gjorde en hel del par och, men sen hade vi svårt att hålla ihop det här på slutet igen, så att, lite upp och ner, men det är så. Jag har hört någon 65 och 66, 62 var det någon också där ännu inte att röra det? Nej, vi kommer inte att ha med tätt strid att göra det. Det var efter tyvärr. Sju år där. Tyvärr. Det var efter sju år då vi var där, 62 så. Det behövdes lite mer sen. Annars Bengan, snart hockeyn drar igång med ett NHL-slutspel. Ditt gamla lag Washington Capitals är ju med där. Vad tänker du? Jag har inte tänkt så mycket på det än så länge, men det går ju fort här. Det är i augusti så drar det igång där borta i Amerika, så får vi se vad som händer. Då. Så att, det är bra med mycket matcher varje dag där, så då får det börja tidigt så man kan slippa sitta uppe på nätterna och titta. Då. Har du då gamla lagkamrater som är kvar i leken där borta eller? Hur ung tror du jag är igen? Nej, men har du några som du har spelat med? Som är... Nej, tyvärr. Så de är också för gamla, om man säger så. Då. Ja, men favoriter där borta, vad tror du? Oj, nu satte du press på mig.
Det är svårt att säga nu, jag vet inte vad det säg var för Washington då. Okej då, jag säger Caps då. Ja. Thomas då, vad tror du där? Ja, nej, det är väl mer öppet än vanligt i år skulle jag tro. Men jag tror Boston och Edmonton kommer nog kanske vara med där. St. Louis är... Det är svårt tippat i år. Och sådana värmlänningar då, förhoppningsvis att de tar sig långt då. Ja, det får vi göra. TV Open 2020 är avverkad. Det är ju så att i dessa tider, coronatider, så är det svårt med större folksamlingar och med prisutdelningar och så vidare. Så vi har valt att inte ha någon prisutdelning. Men det segrande laget har varit vänliga att stanna och få sitt pris. Så ser vi till så att övriga lag får sina priser senare, vid ett senare tillfälle. Men från Glimt TV så vill vi tacka alla som har deltagit. Vi vill framförallt också tacka Bryngfjorden för en fin bana. Okay. Mycket trevligt. Och vi tackar för vädrets makter var med oss idag. Och segrare, 62 slag netto, var Jimmy Rönngren och Örjan Lippel. Ja, det var väldigt, väldigt trevligt. En bra boll och spelet flöt på väldigt bra. Örjan? Ja, vi hade ju en bra början så det var ju bara att fortsätta i samma anda. Vi började ju med birdie så att det var starten liksom på... Ja, ni kom överens hela ronden. Ja, det gjorde vi och vi kompletterade varandra ganska bra också när jag spelade dåligt så spelade Jimmy bra. Så. Ja, du är med här. Vad tycker du om banan då? Ja, fantastiskt fin. Den har aldrig varit i bättre skick tror jag. Jättefin. Örjan, du vann också närmast hård också på korthålet där också, men det var hårt om det. Ja, det var det. Det var ju så, ni var ju där och filmade, så då, man får öga på sig, då skärper man sig ju. Stort grattis, grabbar. Tackar, tack. Tack, tack. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. Och Racket Center Karlstad. Nu har vi öppnat utomhusbanorna för säsongen.